Vad sa du? Jag har en stor kompis. Vilken? Den här hörnan. Nu kan inte de stora reta den. Nej. Det är det jag säger. Så jag skulle... Aj! Den äter upp mitt hår. Så jag skulle aldrig anker gjort. Mamma. Nej, kanske är sant. Det är sant. Anker kan du inte ha där. Nej, det är sant. Tänk om man bajsar på det nu. Bajsar inte. Mm. Jag fick ut mitt öga. Aj!